gäller i den där väldigt länge. Och så är det, oj då, titta här, det kommer in en åskådare på planen. Vad är det som händer? En åskådare som springer in, som tack och lov övermannas av vakter. Hur gick det med Keita? Det här ska ju bara inte få inträffa. En rejäl publikskandal, tyvärr, på Stadsparksvallen. Jag ser bilderna igen här. Här kommer en åskådare och jagar Östersunds målvakt. Stadsparksvallen, som ju normalt sett är en väldigt fridsam arena, tyvärr med en mycket, mycket tråkig publikskandal här. Titta hur det är med Per Hansson. Först nu reagerar alla. Det är nämligen en Malmö-supporter springer in. Vad är det frågan? Titta på det här. Så här, det här är bedrövligt. Det finns ju hur mycket vakter som helst runt omkring där. Hur kan han komma in? Det började alltså med att det kastades ut ett knallskott mot Per Hansson som då rasade ihop. Jag vet inte om Hansson blev träffad. Ja, det var den matchen där. Ja. Det här är avbrott. Ja. Blev det avbrott i Södertälje så blir det inget mer spel i den här matchen. Hansson har möjligen fått... Han har i alla fall ont i örat, det visar han. Örat, precis som linjemannen i samband med matchen Syrianska AIK. Så har han nu nog, i och med att de har smält in ett knallskott där, så har hörseln fått sig en rejäl törn. Det kan vi vara säkra på. Efter det så springer in en Malmö-supporter. En supporter i alla fall. Det lär vara en Malmö-supporter från den kortsidan. Och hinner komma fram till Per Hansson. Och det är så... Han slår faktiskt till Hansson också. Ja. Han hinner fram och jag vet inte hur mycket det tar, men det spelar ingen roll. Men han är framme där i alla fall. Och att han kommer in i ett under. Titta bakom målet. Det finns ju många som helst. Var kommer han ifrån? Ser ut att vandra in på plan. Och kastar nu saker. Roland Larsson blir av med sin tröja. Det ser nästan ut som att det är supporter som ger sig på den unge Larsson här. Och Henke försöker kalla upp hela gänget tillbaka till läktarplats igen. Han står starkt där nere, tränaren Henrik Larsson. Matchen fick en fadd eftersmak. En Djurgårdens supporter klappar till nummer 12 Andy Tompo när Djurgården firar segern. Andy Tompo springer ut efter detta. Vi ser situationen igen. Och det här, det är ett stort samtalsämne efter matchen. Det får en smäll, tror jag. Eller två, jag minns inte riktigt. Men, ja, jag vet inte. Det ska väl inte få ske, tycker jag, men jag har annat att tänka på nu. Gick ju hyggligt, men sen åt... Det blåser Joakim Nilsson av och det är väl lika bra det. Innan det kokar över rejält hos de här irakiska spelarna. Göteborgarna är nöjda. De är riktigt glada när de firar. Det gäller för Göteborgarna håller sig lugna och inte provocera och bråka med de irakiska supporterna på något sätt. Men långt ifrån övertygande spel från IFK Göteborg. De får en fast situation, de trycker dit segermålet. Och sen så förstörs ju den här matchen förstås av alla de röda korten. Det blev inte mindre än 4 stycken för Almarina. Nej, det är ingen skön känsla. Jag tycker jag gläds med Göteborg och deras seger. Men det är ingen skön känsla för fotbollen så här efteråt. Jag tycker att det känns väldigt tråkigt och det som nu efter spelet här och allt det här är inget roligt alls. Och springer in en massa iraker på planen. Ja, det är springer in en massa iraker på planen här. Här är det full palaver. Det är full palaver här. De springer in på planen och jag hoppas att domarteamet hinner sätta sig i säkerhet att det inte blir en massa stök där. Det där är inte roligt att se. Här händer det många konstiga saker nu. Här händer det alldeles för mycket som inte ska hända i en sån här ungdomsturnering. Här blir det rejält stökigt. De har hållit sig lugna, supporterna. Göteborgsspelarna försvinner bort ifrån planen. Och det här ska inte behöva hända. Det ska inte bli en massa bråk, det ska inte bli en massa stök. Det där är bedrövliga scener att behöva se. Att göteborgarna försvinner och att de jagas av upprörda supportrar där. Det här ska inte vara en avslutning som är värdig den här matchen eller de här spelarna Almadina. Det känns inte kul, det känns inte bra när det här händer.